Årskurs 3-eleverna i Helsingborg har deltagit i Miljöverkstaden och NSRs projekt Sopor i retur, där cirka 500 barnen skapat konstverk av sopor. Utställningen finns att se på stadsbyggnadsförvaltningens foyer. På Ramlösa friskola hade de riktat in sig på metallskrot. Vi har gjort ett ansikte av skrot och han heter Nyckelpär. Det är sånt man har hemma och sånt man egentligen skulle slänga fast vi gjorde något av det. En utomjording som är gjord av metallskrot. Vad tyckte du om att göra den här tavlan? Det var faktiskt riktigt, riktigt roligt med ståltråd och lim. Stål som du kanske redan kollar någon där. Vad är tanken bakom projektet här? Framför allt så handlar det om att man ska få veta lite mer om hur återvinningen i Helsingborg fungerar och att man får se vem som tar hand om det skräpet vi samlar på oss. Och sen i det här fallet vad gäller utställningen så har det ju att göra med att man vill visa att skräp faktiskt inte alltid är skräp. En jury ska utse en vinnande klass som får åka till Skånes djurpark. Några utställningsprojekt var större än andra. De har fått i uppdrag av sin fröken att tänka till kring hur knutpunkten skulle bli så attraktiv som möjligt. De har solfångare och solceller på taket som ger el och värme. De har en helikopter som drivs med biogas och el. Och ett flygplan som går på äpplen. Så den här modellen är egentligen bara att sätta i händerna nu på tjänstemännen i det här huset? Ja, det kanske är så. Jag hoppas att de är nere och tittar lite på det. Projektet har också inneburit att eleverna får besöka NSRs anläggningar. Som ett helt garage fyllt av massa skräp. Jag får liksom intryckt i väggen. Och sen så var de här typ kartongerna av matavfall. Typ. Det där stora bergen fullt med papper och så. Det var jättekult. Vad kan man göra åt det då för att få ner det där sopberget? Vi får återvinna mer.